Harald Aronsson, han kom som liten pojke, 9-åring, tillsammans med sin familj till Örebro. Pappan dog tidigt, så Harald var tvungen att sluta skolan och börja jobba. Och lyckan var gjord när han fick jobb på CV, Centrala järnverksverkstäderna. Och sen gjorde han en snabb politisk karriär. Han blev arbetarkommunens ordförande 1950. Han blev ordförande i det socialdemokratiska partidistriktet ungefär samtidigt. Och 3 år senare så blev han alltså drätselkammarens ordförande. Det vill säga kommunstyrelsen skulle vi säga idag. Men han sa själv att det viktigaste steget det var nog när han blev vicevärd i Rosta 1949. Vicevärd, det låter ju inte så imponerande. Men det innebar bland annat att han fick uppdraget av kommunen att se till att rätt människor fick flytta in i Rosta. Kommunen hade bestämt att i Rosta skulle bo ett genomsnitt av Örebros befolkning. Alltså inte bara arbetare och barnfamiljer, utan medelklass och till och med överklass. Han hade ju kontakt med många människor. Han gick till familjer som han kände från CV-tiden och kunde säga till dem: ni som bor så här uselt och har så här många barn, ska inte ni skaffa en ordentlig lägenhet i Rosta? Och så fick de knalla före i kön. Och en företagare i Örebro kunde ringa till Harald och säga att nu behöver vi anställa en ingenjör här, men han har ingenstans att bo. Det fixar jag, säger Harald. Harald Aronsson kom ju att kallas för kommunalpampen. Nu var det gott om kommunalpampar i Sverige på 1950-talet och 60-talet. Pampen stod ju för nästan allt som vänstern var kritisk mot. Storskaligheten, maktfullkomligheten, bristen på demokrati. Men pampen var ju av befolkningen i allmänhet ansett som alla goda gåvors givare. Det var de som kom med alla goda gåvor. Och de hade allt fler gåvor att ge eftersom vi hade en stark ekonomisk utveckling i Sverige. Harald Aronsson hade hårda nyper. Om någon inte gjorde som han ville så fick de veta det. Men han var också väldigt omtänksam och ingen kritik har någonsin riktats mot honom på det sätt som idag är ganska vanligt mot företagsledare, att det här gör du av egen vinning. Utan det var helt klart att det var en social omsorg i allt han gjorde.